Hallå där, det är Skoffert här. Jag kunde inte vara med igår när Jinx och Figgen körde The Hunter, så att jag tänkte att jag ska köra lite grann på egen hand här. Och jag är inne i, vad heter det nu då? Homestead Lodge på Settlers Creeks. Och här ska det finnas lite kalkon. Jag tänkte att jag skulle satsa på det också. Jag vet inte om jag är säkert redan för sent ute och sådär, men för tävlingar och sånt. Men, oj, så här ser jag ut. Det där visste jag inte att man kunde göra. Det kanske är någon ny grej. Aha, titta där. Kan jag göra en ny profilbild? Titta där. Ja, det var inte den knappen jag skulle trycka på. Det var den här knappen jag skulle trycka på. För jag ska gå in och välja lite vapen. Jag ska skippa pilbågen till exempel. Och så ska jag ta med mig min hagelbussa. Och det blev för tungt. Nu ska vi se, vad ska vi skippa för någonting då? Behöver ju inte ha med mig den där till exempel. Jag lägger den där. Och jag behöver inte ha med mig så många skott. Och jag behöver inte ha inga pilar till den heller. Behöver jag inte ha här så. Tar vi med oss den. Och sen ska vi ha birdshot. Så. Men kom igen nu då. Eller, jo, det ska gå. Så är. Och något sikte har jag ju inte som passar, så att, sen har jag pistolen med mig och sen har jag den där stora med mig. Ja, men det får väl duga. Ska vi se här, ska vi ta med oss, har vi plats för någonting? Stunt samma. Vi kör så där. Så springer vi ut här då. Om vi hittar någon, där är vägen ut. Ja. Det var en stor sten som blockerade vägen, så att inte så enkelt att se. Men jag börjar med att springa lite grann. Jag springer västerut här då. Och vi får se hur långt jag springer. Jag brukar ibland springa tills jag hittar första spåret. Och sen brukar jag börja gå. Och det får nog bli så den här gången också. Jag ska se vilken knapp jag har lagt den här. Är. Fick jag inte med mig. Jo, nian ligger den på. Den här fina. Så, men vi tar tillbaka centrumriten. Nej, jag tyckte jag såg någonting där, men det var de blad som vanligt. Det är allt. Nu hörde jag någonting, eller? Ja, Whitetail. Ja, men det är på väg åt det här hållet vi går, så att vi kan börja gå. Så att jag skulle ju sikta på. Titta, där ser jag till och med. Upp är den fort då. Den var där alldeles nyss. Men jag kanske skrämde den eller också var den på väg åt det här hållet ändå. Ja, det går väl ditåt. Får vi se om vi kan komma kapten igen. Det är så typiskt. Det ska ta sån tid att få upp vapnet ibland. Men så är det säkert i verkliga livet också. Jag har inte varit ute på jakt på egen hand någon gång. Jag har däremot följt med, när jag var liten så följde jag med min morfar ut och jagade och var så här drevkar. Så att jag liksom skrämde djuren mot dem, kan man väl säga. Och ja, det var ju, här har vi björn också, men det struntar vi. Där såg vi någonting igen. Det är typiskt. Varför ska det bli så för? Ja. Nej, så då har jag varit med och när han har skjutit ett par gånger. Och det är ju ganska intressant upplevelse där. Men det var så länge sedan så jag kommer inte ihåg så jättemycket av det. Vi kanske ska gå ner och gå ner på knä här nu. För att nu börjar vi närma oss. Men det jag behöver ju inte sitta här och vara tyst och viska. Det blir ju lätt så där. Man koncentrerar sig och lever sig in i liksom spelet. Och då, ja, då börjar man viska nästan. Så, men jag har förlängt mitt The Hunter-licens nu. Så att jag har köpt 12 månaders. Så att det kommer att fortsätta komma upp sånt här material. Vare sig ni vill det eller inte. Jag har märkt att det är inte riktigt lika. Jag hör
hörde jag någonting där. Ska vi se, jag får tillbaka och hämta mig lite. Här, Turk. Då överger vi den. För det var faktiskt så att primärmål, om jag inte ser den igen nu då såklart, så överger vi den där lilla rackaren. Vad sa jag nu då? Jo, så att det har ju, det kommer ju mer tittare på Minecraft till exempel då. Där går det. Du, det där var ett vildsvin, va? Nej, björn är det. Det laggade precis där. Den kanske fick den. Sen tyckte jag precis att jag hörde någonting som galopperade iväg där. Innan jag sköt. Så att jag kanske var nära det där rådjuret eller vad det var för någonting nu. Också. Men jag tror jag fick mig en björn här faktiskt på ett skott. Det är ju ganska otroligt. Ska vi se, handtrumiten ska vi fram här. Titta här. Ja, men det är i alla fall skapligt. Harvest väl i 100, men CC är sånt titt mycket, men det får du ju. Det var ju en hona, så att det var därför. Hopp, men då ska vi se här. Vart var det nu? Nu har jag glömt bort precis vart det var. Det lät ifrån de där fåglarna. Det är typiskt också. Vi ska kolla på stora kartan här. Och jag har gått där och så gick jag upp ditåt. Ja, men det var väl rakt västerut då. Men jag kanske inte ska springa längre. Lite onödigt. Men det är frågan också. Ska jag gå tillbaka och leta reda på den där? Fast nu var det ju den här svarta björnen jag såg. Så att den har jag skjutit. Nu ska vi se här. Jag la hagelbössan där och jag har birdshots i den. Och nu håller den på att ladda på lite. Jag kan göra det innan vi kommer fram. Så. Nu är det 6 skott laddade tror jag. Så att det ska vi... Ja. Men vi tar fram huntermaten i alla fall. Och sen så gäller det att komma ihåg vilken knapp det var. Så att det kan växla snabbt när jag väl ser någonting eller hör någonting. Och så. Alltså de där fjärilarna. Jag tror ibland att det är fasaner. Men tittar man när de kommer lite närmare så ser man att det inte är det såklart. Här hade vi något spår. Kan vi hoppas att det är en kalkon. Ja, vad var det faktiskt? Och den är på väg. Jaha. Då borde jag ha mött den. Så det är frågan. Har den gått någon annanstans eller flugit iväg då? Jag är inte riktigt säker på om de är så bra på att flyga, men... Åh, så är det där. Man är nästan lite rädd. Det kom någon... såg mer ut som någon stor som någon skalbagge eller något sånt som kom flygandes. Vad är det för att det inte är då? Nej. Det är ju saker som rör sig hela tiden. Man tror att det är djur, men... Där har vi... ett till spår, eller var det samma? Nej, det måste vara ett annat spår. Kan vi hoppas att det här pekar åt andra hållet då? Att det inte är samma spår som flying, typiskt. Jag har skrämt iväg där redan. Ja. Frågan är då hur vindriktningen är. Vi ska se om vi har med mig den lilla flaskan som jag har. Där. För om man tittar nu så är inte mycket man kan se att det blåser. Kanske inte blåser alls, men det blåser ditåt och den gick dit. Ja, men det verkar ju ganska lovande. Vi fortsätter väl hitåt då. Se om vi kan komma ikapp den där eller om den har flyttat totalt. Förhoppningsvis är det ju ett helt gäng också så att man har större chans att inte alla är livsrädda. Så. Att det är alltid någon som dröjer sig kvar lite grann. Det är konstigt vad man kan bli lurad ibland. Jag tyckte det var så den här stenen här framme, men nej.
Eller jag såg stenen alltså. Men att det såg ut som något djur av något slag. Men nej då. Så var inte fallet. Här har vi ett spår till. Så ser jag, är det här där också? Nej, det där är något rådjursaktigt spår. Det ska vi inte ta och bli lurade av och lockade att byta spår. Utan vi ska ta oss hitåt. Men det vore trevligt att se något mer av de här kalkonspåren. Det är ibland totalt hopplöst att hitta något vettigt spår att följa. Men vi kör på en stund till här innan jag ger upp. Det är ju helt klart mycket roligare att anta för er också att lyssna på när man är några stycken som spelar ihop. För det är ganska svårt att hålla igång en bra konversation och koncentrera sig på spel samtidigt. Nej, men alltså vi gör så, vi skippar det där kalkonspåret. Dyker det upp igen så tar vi det. Men jag orkar inte springa och leta. Det blir så tråkigt också när det inte är någon action. Utan och så tar vi och springer lite grann. För det här verkar vara ganska långt borta nu. Får se om det dyker upp något mer spår. Hade det inte varit för att den där kalkonen hade flytt, då hade jag nog följt efter den. Men eftersom den flydde, då är det inte helt omöjligt att den flög iväg. Och då är det jättesvårt att hitta spåret igen. Så att får vi se här om vi kan hitta det här spåret igen då. Där har vi en svamp i alla fall. Då ska vi ta den när vi ändå går förbi. Men några röda spår ser jag ju inte spåret av. Schwengram, okej. Okay. Ja, vi går upp och kollar om det sprungit upp någonting här. Det är så tråkigt att gå. Så att, men visst, det är en stor risk att springa. Man skrämmer iväg dem så här. Men tills jag hittar något spår jag vill följa igen så gör jag så den här gången. Jag brukar inte göra det när vi är flera stycken. För då kan man ju skrämma iväg varandras djur också. Nu har jag bara mig själv att skylla. Liksom. Då kan man ta lite sådana chanser känner jag. Det är lite långtråkigt så där ibland. Jag ska fundera på, hade man varit några stycken så skulle det vara kul att bara sätta sig och vänta. Liksom. Kan man prata lite genom tiden? Men sätta sig själv så här och försöka, nej, det är inte min starka sida så. Utan, så det skulle vara kul att sätta sig i något jakttorn och bara vänta och vänta och vänta. Men ja, inte helt. Inte när man spelar in i alla fall. Det blir väldigt monotont och tråkigt att lyssna på, ska jag tro. Mycket lättare att kommentera när det händer saker så här. Det är den där berömda hackspetten igen. Men det var väldigt vad lite spår det var nu då. Jag har i alla fall skjutit ett djur så jag får väl vara nöjd med det i alla fall. Och jag fick poäng för det. Det är också inte helt fel. Men jag skulle behöva jaga mer fåglar för att jag har inte så hög, jag har inte levlat upp det här vapnet. Det där vapnet så mycket än. Jag vet inte vad jag, om jag kan kolla upp det. Det kan jag nog inte göra nu i spelet i alla fall. Men det här har jag kört mycket mer med. Min Nossler Akubon. Akubon, ja, vad den heter. Den har fått vara med ganska mycket. Och det är ganska kraftfullt vapen. Så att det är inte så bra att skjuta på smådjur med. Framförallt inte fåglar sånt. För det får man väl inte ens skjuta. Så att, nej, nu blev det fel. Jag skulle lägga undan den tänkte jag. Ja, men vi går tillbaka till det här. Nej, men vänta nu. Det här spåret känner jag inte igen. Roosevelt Elk. Är det fler av hans kompisar det här kanske? Ja. Ta det där spåret också. Men de går åt olika håll. Varför gör de det för? Har ett till här uppe. Vi tar och följer där för att se om det. Nej, det gick åt. Vi kollar upp om det här också går bakåt så. Vi går liksom mot. Ja, det gör vi.
Så då har de alltså vandrat åt andra hållet. Nu tar jag de här bara för att levela upp min tracking. Jag ska ju gå åt andra hållet sen, det vet jag. Men vi tar några spår först här. Och lite. Så. Nu ska vi följa dem där istället. Och det enda som får mig att ändra mig nu är om det skulle dyka upp något nytt kalkonspår. Men nu frågan är vilken utav dem vi ska följa. Det spelar nog inte så stor roll. De brukade gå i grupp så att det blir nog bra. Men den där ska vi inte följa för den fanns det ju inte någon riktning på. Utan får bli en av de här då. Den som går hitåt. Så den här helt enkelt. Så, nu har jag bestämt mig. Vi följer den här och vi ska inte springa längre. Vi vill inte riskera att skrämma bort stora fina djuret. Det gäller att smyga sig fram. Nu kommer jag inte ihåg vindriktningen längre. Jag ska se här om jag står still. Så. Ja, men det vi har motvind. Det är bra, då känner de inte lukten så lätt av oss. Så, men vi behöver hitta ett till spår så vi vet vilket håll de gick åt lite mer exakt. Så där borta har vi någonting. Det är inte säkert att det är samma, för det är inte tjockt spår, det här är tjockt rött, men det är ju det var ju flera stycken ljus. Nej, det här är inte samma, det kan jag säga direkt, för det var en annan storlek på foten. Eller på klöven, hoven heter det. Det här däremot, det hör till samma jord. Och det här borde väl också vara den, ja. Och ska vi se här. Jo, men det här är flera stycken utav samma. Då är ju frågan, det är alltid lika frestande att hålla på att byta spår så här för att bara få så många spår som möjligt. Men jag tycker att det är mer sport att bara följa de som är tjocka spår på. Så att är det någon som har koll på det där, om det har någon betydelse, så får ni gärna kommentera. Får man mer poäng om man är liksom bara följer samma hela tiden, eller får man lika mycket poäng om man håller på att skifta mellan spåren? Där ska vi inte följa. Det vore väldigt intressant att veta. Ja. Men det är gott om spår i alla fall, så det är lätt att följa. Så det är ingen problem där. Nu tyckte jag att jag hörde någonting vissla. Det var ett vildsvin. Åt det hållet vi på... Nej, åt ditåt där. Nej, så det får vara. Nu ska vi se, hitta tillbaks till något av de här spåren igen. De gick uppåt här, okej. Okay. Var lite distraherande där. När det kommer ljud så vet man ju aldrig, om man inte hör tydligt att det här var ju det här djuret som lät. Så ja, blir det rätt att man av reflex bara klickar och kollar vad det var för djur och vart det var och sådär. Det kan ju vara nära liksom, och då kan man ju lika gärna ta ett annat djur än där man är på väg att ta. Mm. Nej, men vi håller på att zigzagga väldigt här nu, känns det som. Vi tar och bestämmer oss däråt går vi. Vi tar bara de tjocka spåren nu. Hålla på och levela upp varenda, eller ta varenda för att levela upp, det kan jag ta och göra en annan gång. Så. För det brukar bli lite mer, nu har den där svängt av här. Frågan är om det är ett korrekt spår. Nej, det var lite fake spår för att den sa att den hade gått ditåt då. Men jag ser ju att ett spår till här uppe så att... Ja. Ska se om det kan vara någonting snart. Nej, det måste vi tillbaka till stugan snart här verkar det som. Eller ja, vi har gått förbi den. Nej, nu tänkte jag helt fel. Vi är på väg... Ja, just det. Det är så att ni ser på GPSen där, eller Huntermaten, så ser det ut att det ligger
på högerkanten av skärmen där, men förmodligen så ligger det utanför, för om man tittar på stora kartan så ser ni att här är jag och stugan är där borta. På handtagningen ser det ut som stugan ligger typ här någonstans. Så det är lite förvillande. Det är bra när man ska hitta tillbaka till stugan så att man har en riktning liksom. Men ja, jag är inte helt nöjd med det. Det blir så svårt med avståndsbedömning och sånt där också då, tycker jag. Där hade vi ett spår till. Det ska vi gå ner och ta. Så vi vet åt vilket håll de går. Det är så mycket spår som sagt då, så att man vet ju nästan, det man ser ju det ändå. Man behöver liksom inte ha de här linjerna som indikerar att vilket håll de har gått. Utan man kan bara gå omkring lite grann på måfå och se en massa röda spår. Där hade vi nästa. Jag skulle kunna ta och visa mitt tree stand också förresten. Jag har köpt ett sånt för ett tag sedan här, men jag kan ju inte använda det på andra servrar. Så att du ska sätta upp det i träd här bara för att visa det lite. Jag kommer inte använda det nu då, men ska vi se om vi hittar något bra träd att sätta upp det i då. Jag kan ta det här trädet här framme. För där har vi dessutom ett spår rakt under sen. Då har man en sån här tree stand som man går fram till ett träd som man tycker är lämpligt. Och vi kan ta det här stora tjocka trädet här. Sen tittar man uppåt så här. Och då kan man välja lite grann var man vill sätta det genom att gå runt så. Nu tänker jag att jag ska sätta det åt det här hållet. Så, och sen så klickar jag med vanliga vänsterknappen på musen. Då sätts den upp. Så. Sen så trycker man, som man undrar, trycker på E. Och håller inne den. Då kan man välja här och dra musen åt höger och vänster. Om jag vill klättra upp, då drar jag den åt vänster. Och vill jag plocka ner den där, då tar jag den åt höger. Så nu tar jag vänster och klättrar upp här. Då sitter jag och får lite bättre utsikt och man syns inte lika tydligt och sådär. Så att här skulle man kunna sitta, om man är ett par stycken inne så skulle de kunna då mota den lite grann mot mig. Eller också sitter man här och liksom bara lockar på den. Nu har inte jag med mig något sånt läte. Jag skulle kunna ha lockat på den där elken där. Så för att komma ner så tycker man bara E igen. Och sen så behöver vi inte glömma att plocka ner den där. Så att E och sen hålla in och dra musen åt höger och sen klicka. Annars så kommer den sitta kvar där till nästa gång jag går in på den här servern. Och så kommer jag inte kunna sätta upp på en annan bana. Då ska vi se här. Det fanns ett spår rakt under, hade jag för mig här. Nej, det var under det där trädet här. Så. Här. Ja, men då har det gått neråt här någonstans. Och det är ju lite sträckad linje. Så det betyder att jag är lite närmare än vad jag har varit tidigare. Men man vet ju aldrig. Det kan ju vara långt bort fortfarande. Men vi ger inte upp än, utan vi fortsätter och går vidare. Jo, jag sa ju att jag hade förlängt mitt abonnemang. De har ju just nu rea. Det var halva priset. Nej, det var inte alls. Det var 15%. Jag blandade ihop. Det var ju Steam-rean som var halva procent. Halva. Ja, kan jag inte prata då. Halva priset på. Så att där ska jag kanske titta om det är någonting jag ska köpa också. Har ni några förslag så får ni gärna tipsa om det. Något som är väldigt bra som ni tycker att jag borde spela. Men 15% rea var det på. Så att jag köpte på mig 12 månader här nu. Och så funderar jag på om jag ska köpa något nytt vapen och sådär också. Men ja, jag avvaktar nog lite grann. Jag skulle vilja ha sikt. Nu ska jag se vad jag skulle ha för någonting. Jag funderade på någonting. Måste jag tänka efter här. För jag har ju hagelbössa som jag är rätt nöjd. Men ska vi ha en som laddar lite snabbare bara. För då ska man skjuta två skott efter varandra om man missar eller sådär. Ja, det tar så lång tid mellan skotten liksom. Och sen har jag den här kraftfulla. Så det frågar om man ska ha en liten. Jaha, nu var det en annat spår här. Nu har jag pratat bort mig själv. Vad sa jag nu då? Där har vi den där igen. Har de svängt av nu frågan? Jo, jag har ju som sagt var den stora starka. Och sen har jag hagelbössan och så har jag en pilbåge och sen har jag en pistol. Men det var någonting som jag funderade på om det där skulle jag behöva ha. Eller vill jag ha. Men det kommer jag inte ihåg nu. Ja, då är frågan, har de verkligen svängt av hitåt eller var det bara en sån där som
vände sig om precis efter han hade gått där. Där borta har vi något spår igen. Vi kollar vad det är. Och är det något annat så vänder vi tillbaka och försöker hitta nya fräscha spår. Ja, det är en sån, men den har gått ditåt. Jaha, men då... Där nere har vi också spår. Då provar vi där. Ja, men här har vi flera rälla. Då har vi säkert hittat dem, Vic. Nu hörde jag... det är ett litet kid eller någonting. Ser ut som. Den ska vi inte skjuta kanske, men jag vill gärna gå fram och se den. Ska se om jag kan lyckas komma ner till. Jag kanske ska ta och gå ner lite grann på huk så här, smyga lite bättre. För någonstans här nere borde det vara då. Där nere har vi några rött spår. Vi går ner dit sakta. Där nu såg jag det. Och titta där. Stå helt stilla. Rör mig inte ett dugg. Får se hur lång tid det tar innan den börjar springa. Nu sprang den. Den där hade inte gett någon poäng att skjuta. Så att jag tänkte att jag låter bli och göra det. Det var lite synd att det inte var lite större djur där. Och en hane med stora fina horn. Men ja, vi fortsätter för att se om resten av familjen också blev livrädda och sprang nu. De kanske är lite mer lugna av sig. Där har vi något spår vi kan följa. Men vi fortsätter smyga nu. För nu borde resten av familjen ha varit nära i alla fall. De kanske har flytt hela skocken där. Men det visar sig. Om vi kommer ikapp dem eller inte. Det är också det att här nere är det vatten. Så att det är lite grann till min fördel. Att de kan inte springa hur som helst då. Jag frågar inte. Aha, det var en whitetail istället. Då ska vi se om vi hittar ett annat spår här. Där har vi den där. Men det var ju den där lilla som flydde. Ja, men vi följer efter den. För förmodligen så har den antingen sprungit till sina föräldrar eller också så har de flytt hela allihopa. Nu är det bara mina gissningar hur det borde vara. Och nu är det whitetailen igen. Därför ska de hålla på att korsa spåren så därför. Ja, vi får se om vi lyckas hitta något nytt här. Där har vi den. Och se här nere. Om man ser någonting bättre. Det vore ju inte fel. Samtidigt så man får lite så här dåligt samvete när man har liksom... Men nu ska vi se här. Hur långt bort var den då? Titta, nu, den borde ju vara, man borde se den. Ser ni den? Jag ser den inte. Eller är det bara jag som är blind? Förmodligen är det jag som är blind, men jag tyckte att den borde vara väldigt nära där. Den är väl uppe i skogen någonstans. Vi går med bössan framme för att se. Den står inte nedanför, jag kan se i alla fall. Och kika lite grann i kikarsiktet. Nu är det möjligt att jag har redan skrämt iväg den då. Och det skulle inte förvåna mig med min otur. Men det är ingenting jag ser här i alla fall. Ja, men där står den. Eller går. Ja. Det tar som tid för den att ladda om. Så att om jag nu hade behövt skjuta en gång till här så är den långt borta redan. Så vi får hoppas att den är kvar där. Bra, jag trycker på rätt knapp här. Så tar vi och springer lite grann. Springer så jag. Inte gå på knä. Så. Där har vi det. Tillbaka på huntermöjten.
Jag hoppas att det var en bra träff där så att den stöp ner. Och jag tror att med det här så får jag nog tacka för att ni har tittat. Om ni ännu så vidare lyckades få ner den där. Ja. Eller också är det en sten det där. Nej, men visst är det pappan, troligtvis. Ja, det är lite tragiskt, men ja, det är bara ett spel. Ja. Så att jag får tacka att ni har tittat. Och om ni gillade det här så får ni gärna tömma upp det och sprida det. Och, för det kan man ju göra nu mer via Google Plus. Där kan man ju dela den också sådär. Får ni gärna göra. Och ja, kommentera sånt så vidare. Och vi hörs väl i nästa avsnitt. Det blir något annat än The Hunter, men jag vet inte riktigt vad det blir. Minecraft är väl troligt. Så här ser ni. Fick jag ju inte så jättebra poäng kanske. Jag vet inte. Jag måste kolla på horn. Det är liksom hur hornen är ju väldigt avgörande och sånt där. Men Trophy Integrity här är ju 100%. Det betyder att jag fick en bra träff som inte skadade liksom huvudet och sådär. Så. Nej, men som sagt, ni får ha det bra så hörs vi. Hej!